All aboard! Welcome to the darkness. Fear will let you in. The root of all exclusion. Who is out and who is in? Systems of belonging, lock us in a cage. We fear those who are different. Okej, då ska jag försöka gå igenom lite grejer. Jag försöka få er att se logiken och sammanbandet mellan vissa saker i slalom då. Och då brukar jag använda en gunga i en lekpark som referens. De flesta har gungat i en lekpark. Här har vi gungan. Vi låtsas att det är 100 kilo här. Då har vi ett tryck här uppe. Vad skulle det trycket vara, Kasper? Om det är 100 kilo här som hänger ner, vad har jag för tryck här uppe då? 100 kilo. Stämmer. Håller du med, Edvard? Okej. Okay. Om jag tar upp gungan så, vad är det för tryck här då? Ja, vad tror du, Edvard? Det är 0. Okej. Okay. Nu hänger jag här så. Nu är det 100 kilo. Här så är det 0 kilo. Okej. Okay. Här, det motsvarar mitt bakom båten. Okej. Okay. Nu tillkommer det lite friktion under skidan genom vattnet och så här, som gör att det kanske är mer än 100. Men för enkelhetens skull säger jag att det är 100 kilo. Och sen här uppe då. Det motsvarar när vi är ute vid bojen. Okej. Okay. Hänger ni med? Okej. Okay. Och det är 0 kilo. Den här gungan, om jag släpper den här 100 kilos vikten ner så här. Så kommer den gunga upp på andra sidan nästan lika högt. Okej. Okay. Om jag börjar med den här halvvägs. Då kommer den bara komma nästan halvvägs. Okej. Okay. Så vad säger det här oss? Jo, det säger oss detta. Att när vi drar ut för gaten. Ju längre upp bredvid båten vi kommer. Ju mer väg har vi till vågorna. Ju mer tid för att skaffa oss fart. Fart som vi behöver för att komma upp och ut till nästa boj. Ja. Det jag fattade var att... Ja, det är alltså... Det är nästan... Du kommer ju nästan lika högt. Men om du gungar i en gunga i en lekpark, Edvard. Om jag tar tag i dig så här. Och så hjälper jag dig upp här halvvägs. Så släpper jag. Då kommer du komma upp nästan halvvägs. Om jag istället tar upp dig här uppe och släpper. Då har du mycket större sträcka här. För att gungan ska skaffa sig fart. Och då kommer den få mer fart. Och då kommer den automatiskt komma högre upp. Det är därför det är viktigt att dra ut ordentligt innan gaten. Okej. Okay. Om ni har varit på en cirkus någon gång. Jag vet inte om ni har varit det. Eller ni kanske har sett så här trapetser. De startar högt upp. Och så gungar de ner. Och sen nästa nedgungning. Då tar de nästa person som de ska göra ett trick med. De kan inte börja halvvägs och sen gunga 10 gånger innan de har kommit upp i den här gungningen. Eller hur? Och det är samma sak i slalom. Vi har ju bara en chans. Vi måste börja högt upp från början innan gaten. Okej. Okay. Så det här första draget ut innan gaten är jätteviktigt.
bara för att du får gratis fart in mot vågorna. Okej. Okay. 100 kilo när jag bara är bakom båten. 0 kilo när jag är här ute vid bojen. Eller mindre tryck i linan. Om jag nu släpper den här gungan. Så här. Då lägger jag till kraft. Okej, okay, här är en kraft så. Nu lägger jag till en kraft. Jag är ingen matematiker så, men det blir en till kraft. De här 100 kilorna som är noll här, när jag släpper det här. Var någonstans kommer det vara 100 kilos tryck då? Från att jag släpper tills det kommer upp här. Var någonstans kommer jag ha 100 kilos tryck? Här är det 100 kilo när jag bara står bakom båten. Nu släpper jag. Nu har jag lagt till en till kraft. Halvvägs. Vi säger halvvägs för enkelhetens skull. Ja, det spelar ingen roll. Vi säger bara halvvägs här. Här nere då, vad kommer det vara då? Mer, precis. Vi säger 150, det kanske är bara 120, men vi säger 150, bara för enkelhetens skull. Hänger ni med på det? Hänger du med på det, Edvard? Okej. Okay. Och det här är bara av vikten själv som jag släpper. Om vi tar då, när vi åker i slalombanan. Om du låtsas att vi är en gunga, fast på ett horisontellt plan i slalombanan. Okej. Okay. Men när vi åker från bojen till vågen, då lutar vi oss också, eller hur? Eller hur? Ja. Då lägger vi till en tredje vikt. Eller en tredje kraft. Okej. Okay. Då kommer de här 100 kilorna inte vara här. Då kommer de 100 kilorna vara ännu tidigare. Och här kanske det är 150 kilo. Och här kanske det är 200 kilo. Okej. Okay. Och 200 kilo, det kommer att vara rätt så jobbigt att hålla i. Okej. Okay. När man lutar sig då. Då lägger man till en tredje kraft. Så att. Då kommer de här 100 kilorna vara. Kanske 150 här uppe. 200 här och 250 här. Okej. Okay. Har du hört någon gång, Edvard, att man säger att det hårdaste draget ska vara bakom båten? Mitt bakom båten? Okej. Okay. De andra har hört det, eller? Okej. Okay. Och då kan det bli så att när man åker in mot vågorna och så när man närmar sig vågorna så försöker man ta i lite extra. Eller man lutar sig mer för att man har hört att där bakom, där ska jag vara extra stark. Okej. Okay. Men om jag, när jag börjar här uppe och på vägen ner, börjar luta mig mera samtidigt som jag närmar mig vågorna, då kommer trycket öka ännu mer. Vi var ju överens om att en 100 kilos vikt som bara svingar ner så här av sig själv, det blir högre tryck när det är här nere. Det blir 100 kilo här, 150 här. Om jag då lutar mig också, om jag har en jämn lutning hela vägen, då kommer det öka. Om jag samtidigt som vi åker in börjar luta mig ännu mer, då kommer jag liksom fördubbla det här trycket. Då kommer jag inte orka hålla det bakom båten. Därför är det viktigt att när man kommer runt en boj och ska börja åka in mot vågorna. När jag kommer runt bojen, får tag på handtaget, då har jag en position, jag har en lutning. Jag ska bara jobba med det. För det kommer att vara tillräckligt svårt att hålla den positionen. Okej? Okay? Jag ska inte försöka luta mig mer. Det kommer att vara tillräckligt jobbigt att hålla den positionen. Ja, Edvard? Nej, kanske inte, för att ju mer du lutar dig, eller ja,
ju mer du lutar dig, om du klarar av att bibehålla den här positionen, då kommer du åka snabbare över. Men ju mer du lutar dig, ju mer tryck sätter du på linan, och när du närmar dig vågorna, då kanske inte du klarar av att hålla i det här trycket, och då drar båten dig framåt och då tappar du din position. Okej? Okay? Därför så ska man bara använda liksom den positionen du har ut ur bojen. Då pratar vi att vi har teoretiskt sett gjort en bra försväng och kommer runt och en bra position då. Men då ska du bara jobba med det. I början kommer det inte kännas så jobbigt. Men sen när vi närmar oss vågorna, då ökar trycket. Okej? Okay? Ni har alla gungat i en lekpark i gungan. Eller hur? När du kommer ner på botten, då måste du spänna hela kroppen för att inte ramla bak i gungan, eller hur? Ja. Det är samma sak här. När vi kommer in mot vågorna, vi ska inte luta oss mer. Vi ska bara liksom spänna extra. Spänna till allting. Okej? Okay. Och så får vi skjuts upp i gungan och kommer ut till bojen. Och så samma sak tillbaks. Så när man åker från en sida till en annan, då från ettan till tvåan, då åker vi till vänster, eller hur? Och från tvåan till trean åker vi till höger. Stämmer? Och när jag åker över vågorna, till exempel från ettan till tvåan, då åker jag till vänster. Jag är så här. Båten är där och jag är här. Min vänsteraxel, den är längre bort från båten än min högeraxel. Min vänsterarm sitter fast i min vänsteraxel. Jag kallar den här armen för den bakre armen. Det är den armen som är längst bort från båten. Okej? Okay? Det är enkelt att komma ihåg. För att till vänster så är det vänster arm. Till höger är det höger arm. Okej? Okay? Så när vi åker från till vänster, från ettan till tvåan, då ska vi vara medvetna om att vi känner draget som kommer genom linan från båten, att det kommer upp i min vänsterarm. När jag åker till höger så ska jag känna det i min högra arm. Förstår ni? Så att jag drar, nu åker jag till höger. Då är min höger arm den som jag är medveten om, att jag känner draget från båten i min högra arm. När jag åker till vänster så är det vänster arm som är längst bort från båten. Då är det den armen som jag är medveten om. Okej? Okay? Sen har alla ett drag som kanske är lättare än det andra. Det beror på vilken fot fram man har. Har man höger fot fram, då är det lättare att dra till höger. Oftast. Det är inte alltid så. Och svårare till vänster. Har man vänster fot fram, då är det svårare att dra till höger och lättare till vänster. Okej? Okay? Det har vi gått igenom lite grann när vi har åkt både igår och idag. Så ni börjar förstå det här lite grann. Okej? Okay? Och för att kunna stå emot det här draget som kommer från båten, så måste vi vara raka i kroppen. Vi får inte sjunka ihop så här och bli sittande. Om ni kollar på mina höfter här nu, så hamnar de bakom mig. Okej, okay. Här är inte jag så stark. Om jag står rakt upp här och har 100 kilo på mina axlar, då klarar jag nog av att hålla den vikten. Men så fort jag gör så här så blir det jobbigare. Okej? Okay. Så att när jag åker i den här gungan från bojen ner mot vågorna, när trycket ökar, bästa chansen för mig att bibehålla min position, det är att försöka vara rak i kroppen, sträcka på mig. Okej? Okay. När trycket ökar, när man kommer in mot vågorna, då gäller det att man liksom spänner och liksom har koll på den här bakre armen. Okej? Okay. Det ska sitta som ett skruvstöd här. Man får inte släppa efter för att trycket ökar. Det är där det gäller att
vara bestämd. Och man ska inte vara bestämd genom att luta sig mer, utan man har en lutning redan. Man bara är stilla och är medveten om var man känner draget. Okej. Okay. Förstår ni det där? Så bakre armen, vilket är bakre armen? Längst bort från båten. Okej. Okay. Så när jag åker från ettan till tvåan, vilket är bakre armen då? Vilket? Jag åker från ett till två. Då åker jag till vänster. Då är det vänster. Så det är väldigt enkelt att komma ihåg. Okej. Okay. Alla har, som jag sa, alla har ett drag som är svårare. Okej? Okay. För högerfotad är det svårare till vänster. För vänsterfotad är det svårare till höger. Så det här svåra hållet kan man liksom lägga lite mer fokus på. Okej? Gate. Vi sa att vi ska komma upp ordentligt i den här svingen, i gungan. En gunga i en lekpark, Edvard, när den kommer upp här. När du är här uppe i gungan och du säger nej, jag vill inte åka ner. Har du något val då? Nej. Utan du är illa tvungen att följa med den här gungan ner. Och det är viktigt att förstå, när vi drar ut innan gaten, kommer upp här bredvid båten, så är det som att gungan vill ner. Då måste du svänga in och köra över vågorna. Även om det betyder att du missar gaten. Förstår du? Ni får inte låta de här två röda gatebojarna styra för mycket att liksom när ni svänger in. Vad som är viktigt är att ni lär er att svänga in vid rätt tidpunkt, det vill säga när gungan är på väg ner. Okej. Okay. Sen om det betyder att ni missar gaten, det gör ingenting. Lär er sambandet mellan, ni synkar mellan er och båten. Sen efter ett tag så kommer ni förstå att, om ni nu är för tidig hela tiden, då kommer ni förstå att ni måste dra ut senare. Okej? Okay. Det viktiga är att öva på rätt rörelse. Okej? Okay. Även de bästa i världen på träning missar gaten. Och det är ingen lögn. De gör det ofta också. För dem är det viktigt att öva på rätt rörelse och komma in i rätt position. Okej? Okay. Om man tittar på de bästa i världen, så alla har lite olika stil. Men den här olika stilen, den är främst ute vid bojarna när de svänger. Om man tittar på dem när de åker in mot vågorna, så är alla raka i kroppen. De är stilla. Det är precis som att jag har tryckt på pausknappen. De rör sig inte en millimeter. De är helt stilla. För att skaffa sig fart. De får gratis fart med den här gungan. Men sen när de närmar sig vågen, när man närmar sig här nere, då bara spänner de och då blir de som katapultiserade ut så här. På andra sidan. Högt upp i gungan. Och sen så är det väldigt lätt för dem att komma tillbaks ner igen. För er som åker alpina skidor. Om man åker i en brant. När man kommer ner i svackan. Är man inte rätt på skidan, då ramlar man bak. Likadant i den här gungan. Om jag sitter på gungan. Och jag inte håller i mig i kättingarna eller i repen. Och spänner. Då kommer jag ramla bak. Okej. Okay. Så det är det här med att vara rak, bakre armen och förstå att man behöver inte ta i så mycket. Det är jätteviktigt. Att ni förstår att
Det är farten som jag skaffar mig ner här. Det är den som tar mig ut till bojen. Ni måste lita på att den här farten som man får på nersvingen är tillräckligt att ta dig upp i uppsvingen hela vägen. När man gungar i en lekpark så kanske man trycker till lite så här, va? Eller hur? För att liksom komma högre. Och det lilla extra trycket, det är i vattenskidor då, bak, när man närmar sig vågorna, det är bara att man spänner kroppen så att man inte hamnar här, utan man är kvar här. Då blir man bara skjuten ut mot ut tidigt innan nästa boj. Okej? Okay. Några frågor? Ni kan det här redan. Ja, det var väl allt, tror jag. Det finns massor att prata om. Men det här är i alla fall grundläggande för att ni ska liksom bli tidiga. Man säger så här, när man åker bra, när ni har åkt och så kommer ni in och så frågar folk: hur gick det? Ja, ah, det gick jättebra. Vad är det som får dig att säga att det gick bra? Oftast är det den här känslan att man är tidig till bojen. Det är då man tycker att det har gått bra. Och det stämmer ju. Men varför har jag blivit tidig? Jo, för att jag har gjort saker och ting rätt i den här nedsvingen. Och liksom lyckats hålla min position. Jag har inte låtit kroppen komma här. Okej? Okay? Så det här är jätteviktigt för att bli tidig. Sen finns det kantbyte och man kan prata om sväng och sådär. Men jag är av den uppfattningen att lär man sig det här så kommer många av de här sakerna, kantbytet och svängen, falla på plats av sig själv lite grann. Det blir liksom ett resultat av det du gör. Okej? Okay? Så att fokus för er och alla är att hitta en bra position. Komma upp högt i gungan från början. Börja på rätt ställe varje gång. Och sen hitta den här positionen. Hålla den. Och förstå vad det är jag behöver göra för att lyckas med det här. Okej? Okay? Då kör vi andra åket då. Bra. Tackar jag för mig. Ses vi på vattnet. Tackar, tackar. Jag ska visa dig en grej. Du är, vilken fot fram är du? Jag har höger. Höger? Okej. Okay. Så ställer du dig så här, 90 grader så. Och ska du luta dig så. Ska jag prova? Mm. Så, liksom. Du kan ta din höger fot och ställa den mot min höger fot eller min fot. Du kan vinkla den lite grann så där. Så. Så kan du göra. Och så sätter du vänster foten bakom där, ja. Okej. Så. Precis. Kom upp igen. Okej, okay. Gör igen. Mm. Ställ den foten rak också. Nu så ska den här armen vara här nere, lägre. Har den foten rak? Så ja. Okej. Okay. Och så du behöver inte luta dig ner jättemycket. Okej. Okay. Men det här är bicepmuskel heter det. Den ska vara under ditt högra bröst. Så det får inte hänga så, utan det ska vara där. Okej. Okay. Bollen, vad är den? Du ska till bollen som är där. Precis, så ja. Stå stilla här nu. Mm-hmm. Ser du att du hänger i fingrarna lite här? Mm. Försök att greppa handtaget bättre, så ja. Och så spänner du handen. Du kniper runt handtaget. Då blir den här muskeln stark. Mm. Då är det här starkt. Mm. Okay? Det här är bakre armen. Det här är när du åker till höger. Mm. Okej? Okay? Mm. Och ser du hur ditt handtag är vinklat här? Det är vinklat lite diagonalt. Mm. Var stilla om du kan.
Den här handen ska alltid vara lägre än den handen. När du åker åt det här hållet. Det här är ditt omdrag. För du är höger fot fram. Handtaget får aldrig... Jag vet att det är jobbigt. Det är bra träning, vet du. Den här handen får aldrig komma upp så. För att då rampar man. Då åker du bakåt. Och så får du massor med mellanrum här. Du blir ingen stark där. Så ska det vara. Nu ska vi pröva åt andra hållet också. Andra hållet. Då ska du vrida dig åt det hållet. Precis. Du kan sätta din högerfot mot så. Bakre armen. Vilka är bakre armen åt det här hållet? Ja. Bra. Den här bicepten, den ska vara under vänster bröstet nu. Så ja. Perfekt. Raka armar. Okej. Okay. Du behöver inte vrida... Handtaget åt det här hållet ska inte vara vridet så, utan det ska vara vågrätt åt det här hållet. Så. Precis. Och så är det den hand du ska knipa med. Det är 90% i den och 10 i den. Den handen är rak. As old as the world is, the struggle.